fram. Bra. Duktig. Du ska bara stanna där. Stanna där. Ready sen? Fram. Åh, duktig tjej! Va? Snyggt! Oj! Det är ju så ostadigt. Fram. Åh, duktig tjej! Jättefint! Börja igen. Gör det? Fram. Åh, duktig! Jättebra! Duktig! Fram. Åh, duktig tjej! Ha? Superfint! Jättebra! Fram. Åh, duktig du är! Snyggt! Va? Ja, får vi ta på den hållet. Fram. Åh, duktig flicka! Fint! Va? Så snyggt liksom! Fram. Åh, jättefint! Jättebra! Va? Gud vad snyggt! Ojsan! Va? Tokis? Ja? Är du busig då? Du är så himla busig. Fram. Åh, duktig tjej! Fram. Åh, duktig tjej! Snyggt! Wow! Nissa, gå bort. Lida. Är du duktig? Är du beredis? Fram. Åh, duktig du är! Va? Jättefint! Fram. Bra! Superfint! Ah, vilken duktig tjej! Wow! Va? Fram. Bra! Jättefint! Super! Nissa. Ja, jag ser. Fram. Bra! Duktig tjej! Va? Vad duktig du är! Wow! Har du satt den i halsen? Ja, man vet aldrig liksom. Ja, men du kan inte, så trillar du ner om du gör så. Ja, jag ser, du är jätteberedd. Fram. Bra! Duktig tjej! Fint! Va? Det är jättebra idag. Va? Ja, jag ser. Åh, är du mogen? Fram. Bra! Duktig tjej! Va? Vad är du duktig idag ju? Hoppsan. Nissa. Yes! Oj, men det går ju inte. Då trillar man ju ner. Är du beredd? Fram. Bra! Duktig!
för duktig idag. Ja, alltså du kan tugga upp innan du kommer tillbaka. Är du helt redo? Ja, jag ser. Ja, jag ser. Va? Fram. Duktig tjej! Fram. Ja, vi får ha lite bättre. Lite bättre. Fastna ner så på ryggen, förstår du. Ja. Fram. Duktig tjej! Jättefint! Va? Snyggt som attan liksom. Kör vi. Fram. Duktig du är! Det är supersnyggt! Jättefint, Lina! Sicken tjej! Är du beredd en gång till?